för att hej. Ja, men nära fram och ja. Vad härligt ljud det är i den här skalen. Får höra V8 på råda. Kul att vara med. Jag är faktiskt bra. Hej. Och du då, Jan?
speciellt ska jag göra. Det står det inte, nej. Nej. Nej, men det är en sån glidare alltså. Ja, ibland. Det låter skönt. Vad blir det för lunch idag då? Vad kommer det här smaka? Pannkaka med lingon. En torsdag. Är det pannkaksdagen? Ja, det spelar ingen roll. Jag var sugen på det. Så det blev så bestämt. Jättegott. Ja. Och sen så får du